Ja, hej och välkommen tillbaka igen och det är ett nytt avsnitt av Football Manager och vi ska spela Champions League mot Hoffenheim. B-lag, jag tänker ställa upp med ett B-lag i den här matchen. Jag bryr mig inte om jag förlorar den här matchen. Låter konstigt kanske, men jag möter Helsingborg om ett par dagar. I en väldigt viktig match. Jag vilar så många jag bara kan mot Helsingborg. För jag ser allsvenskan som en större grej för mig att vinna. Det är en chans att vinna en titel och vidare spela i Europa. Så att jag kommer köra med en sämre lag idag. För att vila så många som bara möjligt. För matchen mot Helsingborg. Jag är tvungen, helt enkelt. Jag kan inte köra med den bästa jämt, det går inte. Vi måste se till att vinna den här matchen. Med de spelarna vi har helt enkelt. Det kommer bli tufft såklart. Men jag måste göra vad jag kan. Vi spelade riktigt dåligt mot Djurgården och ja, jag behöver vila mina spelare helt enkelt. Jag måste försöka göra vad jag kan mot Helsingborg för att försöka ta 3 poäng. Jag har ingen lust att förlora mot Djurgården återigen i ligan. Det är, alltså i år alltså på tabellen allsvenskan. Förlora matcherna mot dem okej, men vinna ligan åtminstone måste jag försöka göra. Så den här matchen får gå lite som den vill, känner jag. Jättebra om vi kan göra en bra match såklart och vinna matchen, men vi spelar med ett mycket sämre lag den här matchen mot vår förra matchen. Det är typ bara Dieng som startar och Rönning då i målet då. Det är de två som startar. Dieng kommer bytas ut i halvlek mot Davids. Annars är det inte någon av de där startspelarna just nu. Ja, Aung har ju varit startspelare ett tag, men det är bara för att Vilches var skadad. Jag hoppas att Paris Saint-Germain kan krossa Djurgården lite så deras moral blir lite sämre. Jag tar den. Och då har vi 1-0 direkt. 5 minuter.
Även om de här spelarna inte är dåliga på något sätt egentligen, så det är ju inte startspelarna liksom generellt sett. Men Rocco är ju rutinerad också. Viera är också rutinerad. Nilsson är också rutinerad. Navarro får man se också som rutinerad nu. Så det finns ju en hel del rutin i laget ändå. Det är ju inte bara det att jag vilar de absolut, absolut topp bästa spelarna helt enkelt. Alltså det där är för dåligt. Alltså man ska inte få komma förbi som man gör. Och samma sak som Djurgårdsspelaren gjorde mål på. Rocco. Jimmy! Jimmy gör ett fint. Ett fint skott dock. Men som sagt var, jag räknar inte med en vinst den här matchen, utan jag räknar med att spela av den här matchen bara. Försöka hålla siffrorna nere så mycket som möjligt. Och ändå få vila mina spelare. Det där är mitt syfte den här matchen. Att vila spelare helt enkelt. Så att jag har inte någon jättekrav den här matchen. En lika, det har varit jättebra. Jag vet att jag kommer förlora jättemycket här. Att förlora den här matchen, men jag måste vinna Allsvenskan. Jag kan inte förlora Allsvenskan i år igen. Det går inte. Jag måste ge allt där. Och då får du gå lite som du vill den här matchen, känner jag. Jag måste välja. Antingen ge allt här. Chans att ta 3 poäng och vinna den här matchen. Eller vinna mot Helsingborg nästa match. Då väljer jag hellre att satsa pengarna och korten på där. Djurgården spelar 1-1 just nu mot Paris Saint-Germain. För dåligt spel. För dåligt försvarsspel. Han spelar ju totalt ut mitt försvar där.
Ja. Ja, nej, det här matchen är... jag gör så, jag orkar inte se matchen. Jag är ledsen, jag orkar inte se matchen. Det är... nej, det här är skit. Vi ska byta in Davis för Dieng så, för att de ska få vila helt enkelt. Jag tror inte jag kommer göra mål överhuvudtaget i den här matchen. Återigen en straff. Det var jävla dåligt. Dåligt av försvarsspelen. Målten rädda träffar försvarsspelare som tjablar bort bollen till matchen. Ja. Tre ett på straff. Det är 2 nu. Åttioförsta minuten. Ska vi ta och göra ett sista ryck kanske? Ska vi göra ett ryck? Jag tycker vi gör det. Jarnvik in. Langfield in. Perez in. Vilches in. De byten kan göra. Kanske kan göra någonting i alla fall. Nej, ser ut som att det vart. Att det blir så här. Ja, förlåt att jag gjorde så här, men jag orkar inte se. Orkar inte se skiten. Det är för... jag är trött och... ja. Det här är en match som inte är viktig för mig ändå. Vi försökte de sista 10 minuterna att rycka med de bästa spelarna in. De jag kunde byta in. Men det blir en 3-2 förlust. Jag hade säkert kunnat gjort mycket bättre om jag haft mina bästa spelare inne från början, men jag måste sikta mot allsvenskan helt enkelt.
Så nu är det match om 3 dagar igen och då är det Allsvenskan som gäller. Och här kommer vi såklart spela med bästa lag vi kan. Det är så är det ju. Det är inget. Det är inget att snacka om så sätt. Ska se vart Santoya är någonstans. Santoya där. Då är det startlaget inne igen tänkte jag säga. Det är Navarro ska ut och Davis in där. Eller ska köra med Navarro? Kör med Navarro för han är inte... Vi kör med Navarro får se. Till att börja med får se. Men vi ska göra lite ändringar här i alla fall. Navarro ska vila. De vilar också. Dudik kan vila. Sen ska de här spelarna vila. Träning, vila. 4 dagar så. Ja, men det var den här matchen i alla fall då. Gick ju väldigt fort som sagt. Förlåt att jag gjorde så där snabbspola, men jag orkar verkligen inte. Jag orkar verkligen inte köra den här matchen. Jag har ingen lust att köra den här matchen överhuvudtaget från början. Men 3-2 i alla fall. Det är som det är. Vi får sikta på en ny vinst i Allsvenskan istället. Det jag hoppas på. Men jag är tillbaka igen nästa gång och då är det Helsingborg som gäller och då ska vi fasen se till att ta 3 poäng och försöka ta tillbaka liga platsen nummer 1 där uppe. Jag hoppas på Djurgården kan tappa poäng också i slutet nu. Det hade varit jäkligt skönt faktiskt. Hade hjälpt mig också lite. Men jag är tillbaka igen nästa gång så får ni ha det så bra så länge. Ha det bra allihopa. Hej då.